Ja, tack för att jag har fått vara med här. Johan Persson heter jag, jobbar på någonting som heter Upplandsstiftelsen, en fristående organisation som verkar i Uppsala län. Vi jobbar med naturvård och friluftsliv. Och det jag pysslar med, det är vattenvårdsfrågor. Och det jag ska prata om idag, det är den här arten. Det är Sveriges största mörtfisk som heter asp. Den går fort över på fiskdiet så att den kan bli väldigt stor, upp på 10 kilo. Vi har gjort livet ganska surt för den här arten för att vi har byggt mycket dammar och förstört lekplatser. Och därför så pågår en del restaureringsförsök i Sverige. Och den här har faktiskt fått möjligheten att efter 150 år leka mitt inne i centrala Uppsala. Ni ser domkyrkan uppe till höger i bild. I och med att vi har gjort livet surt för den så är den en hotad art. Och är då med på Artdatabankens rödlista. Vi har jobbat med märkningsförsök och det kan vi göra tack vare att man har byggt en fiskväg. Och det här är Islandsfallet i Fyrisån, centrala Uppsala. Under den gula bussen så går det en fiskväg som Uppsala kommun har byggt. Och när vi jobbar med aspen med märkningsförsök så håller vi till i den övre delen. Och här har alltså fisk inte kunnat passera det här fallet i ungefär 150 år. Den här invigdes 2008. När vi jobbar med märkningsförsök, jag återkommer till hur vi pysslar med det. Men det vi ser här, det är en antenn som kan läsa av märkta fiskar. Och fisken simmar i den riktningen. I övre delen av fiskvägen så sitter den här antennen här nere. När den passerar den här antennen så går den in i en fiskkamera som vi håller på att sänka ner. Och de simmar igenom som en tunnel. Och då kan vi få bilder på alla arter som passerar. Här har vi fyra aspar som är inne i den här 2 meter långa fiskkameran samtidigt. Så vi kan se alltså alla enskilda individer som passerar. I övre delen av den här fiskkameran där jag står så kan vi fästa fast en ryssja, en nätfiskestrut, där vi har möjlighet att fånga fisk. Så här kan det se ut. Längst till höger i bild så är det lite aspar som plaskar och vi står på en plattform, en liten flotte. Så här kan det se ut om det är full strike, alltså när vi får rejält mycket fisk. Snittvikten på de här som vi fångar, de är ungefär 4 kilo. Uppe på den här flotten så tar vi upp fisken, vi mäter och väger och så skjuter vi in ett litet stift som är ungefär 1 centimeter långt i bukmuskulaturen. Med en passiv sändare, vilket innebär att vi antingen måste få den här fisken att passera en antenn för att få en registrering. Eller att vi fångar den och skannar med en handläsare. Fångar vi dem så kan vi se då tillväxten, både längd och vikt. Och det som är så spännande med det här projektet är att vi kan ju se, kommer fiskarna tillbaks år efter år? Växlar de lekplatser, för vi jobbar också i andra åar. När vi fångar dem, har de tillväxt? Hur mycket tillväxer de? För varje enskild individ håller vi koll på genom den här märkningen. Så här kan det se ut en vanlig morgon i april. Vi står på vår plattform och jobbar och det är alltid lite ströfolk som passerar till och från jobbet och så vidare. Vi har skapat en Facebookgrupp för vi upptäckte ganska snart att intresset var ganska stort. Aspens vänner i Uppland. Här händer ingenting i den här gruppen på 11 månader, men det är full fart när vi håller på och märker fisk. Jättestort intresse. Så då kan vi lägga ut att nu är aspen på gång. Imorgon kväll klockan 19.00 vittjar vi välkomna och då kommer det folk och kikar. Så det är ett jättestort intresse. Vi bjuder in skolklasser. Här har vi min son och hans klass på besök. I den mån vi har tid. Och det är ju jättespännande att kunna visa upp fisk för ungar. För det är otroligt positiv stämning bland ungarna när de får se det här. En annan sak med att jobba med fisk är ju att vi har ungefär 1,5 till 2 miljoner svenskar som sportfiskar varje år. Så intresset är jättestort. Och även bland de som inte fiskar så är intresset stort. Så att det är inte så svårt att få med sig media ibland. Här är vi i centrala Uppsala, SVT är med. Och här har vi reportern som ska hantera en asp och lägga ut på deras Facebook-sida.
SVT Nyheter Uppsala, och så får tittarna gå in och döpa den här aspen. Jag tror den blev döpt till Kasper. Nu har någonting hänt med mitt PowerPoint här. Testar igen. Så. Vi har också ett jättebra samarbete med det biologiska museet i Uppsala som heter Biotopia. De har haft utställningar, de har gjort naturpoddar. Så är ni intresserade kan ni gå in och kika där. Nummer 17 handlar om aspen i Fyrisån. Sen har vi också ett jättebra samarbete med Uppsala kommun och Biotopia där vi kör en gång per år Aspens dag i Fyrisån. Det brukar vara ett väldigt populärt evenemang, särskilt om det är en sån här solig vårdag. Det blev tyvärr då såklart inställt på grund av corona i våras. Och att jobba med fiskmärkning på det här sättet, det är helt fantastiskt, även om du inte träffar en enda annan människa. Men det berikar verkligen för oss som jobbar med det här att träffa på så oerhört många entusiastiska människor. Från minsta lilla parvel på ett par tre år upp till den äldsta dam på 90 år. Alla är positiva och det är jättekul. Även om det ibland blir lite oväntade fångster. Den här fick vi i våran fiskväg en gång.